Det var det roligaste jag gjort i hela mitt liv. För 2 år sedan gick Lina Leandersson i 5:an. Då tog hon plötsligt ledigt från skolan i 2 månader och få av hennes klasskamrater visste var hon höll hus. Men Lina, hon levde sin dröm. Hon jobbade som skådespelare och gick helt in i rollen som den blodtörstiga vampyren Eli. Jag blev henne helt enkelt. Alltså så här, det var som jag var Eli själv. Jag tänkte inte på så att nu är jag Lina Leandersson, utan jag var Eli. Finns det några likheter mellan dig och Eli? Jag tror faktiskt inte det. Hon är lite mer så här vuxen. Det är inte jag. Eller jag beter mig inte så vuxet. Och sen hon är mer så här, tänker efter och klok och så. Jag brukar fast bara säga vad jag tycker och sen bara, oj, det skulle nog inte ha sagt. Efter inspelningen återvände Lina till sitt normala liv och sina klasskompisar i Falun. I nästan 2 år var hennes liv som vanligt. Men när låten Rätt att komma in hade premiär i höstas förändrades hennes liv igen.